Vill du, Magnus, ta oss igenom den här matchen för sista gången i år? Hur är känslorna nu? Nej, men det är fantastiskt. Ett är otroligt trött, för det har varit ett enormt arbete. Och, ja, igen, gruppen och staffen runt omkring, antal timmar man lagt ner och ändå har tro på det. Och det är gruppen själv som har gått riktig väg. De kunde ha gått vilken väg de ville, men de har bestämt sig för att gå på en väg. Och då har vi sett i höst, plus att fru Fortuna blev lite mer på vår sida också för i våras. Och, men när man åkte hem på sommarsemestern, jag trodde att vi skulle hålla oss kvar. Det fanns ju inte en chans i världen. Så otroligt härligt att vi har haft tro på det. Otroligt härligt spelarnas lojalitet till varandra. Lojalitet till uttagningar på matcherna och prestationerna. Spelarna som har kommit in i kritiska moment som Andrew och Siad och Sam. Och, som är otroligt ovärderligt för ett lag att man visar att man har en trupp och alla spelar för varandra. Och, de har varit besviken en liten stund, men ändå förstått att det är helheten och gruppen tillsammans. Och den kamratskap som är i gruppen nu är ju få förunnat, tror jag, som ledare får uppleva. Och det har varit nära att få vara tränad dems i år och få förtroende att få fortsätta trots knackig start. Och det har tagit tid, 15 nya spelare, det är 5 nya i sommar. Ta tid och man behöver ha någon energi på fyll för att klara av det och få det. Då tycker jag väl att alla har varit positiva och banat väg. Och alla vill att den här klubben ska komma tillbaka där den är och bli en trovärdig klubb folk är stolt med. Och det hoppas jag att vi kommer, och jag ska jobba allt jag kan för det. Att vi ska använda de pengar vi har. Vi ska inte skära väg, vi ska vara jordnära. Vi ska förstå vem klubben är för och det är för folk som bor här i stan. Du och vi här inne, vi har alltid trott det vi gör, det vi står för. Hur mycket cred vill du ge till spelarna efter den här matchen som innebär ett fortsatt spel i Superettan? All cred, det är ju de som gör det. Vi ledare, vi är ju vårt jobb. Vi går på dagen och lägger upp det, men de måste tro på det. De måste tillsammans göra det. Och jag har sagt det varje dag, säger till spelarna hur stolt jag är och vad de faktiskt lägger ner. Och just den kamratskapen tror jag aldrig varit med om. Och, nej, det är ett minne man tar med och att få oss äran för att ha en sån här grupp. Och nu är ju drömmen att så många som möjligt önskar vara vidare med på resan och att få göra det tillsammans. För det fundament vi har gjort nu, lagt till i nästa år, att starta en grupp med den prestationen och den upplevelsen vi har gått igenom, så står man ju betydligt starkare nästa år. Börjar du redan nu blicka framåt mot nästa säsong, eller vill du att det ska landa lite? Jag ska sova några dagar och sen ska vi börja jobba som F. Stefan, jag har prövat, men det var svårt och som smin och planer med att veta vad som skulle hänt. Och det var så många bitar som skulle falla på plats. Jag tror att jag fokuserar i nuet och varit här varje dag och jobbat som att det är sista dagen vi får vara här och ta vara på det. Och, det känns att det är fortfarande, vi ska pröva göra allt vi kan nu och få jobba den här veckan, tror jag, tillsammans med styret. Och gör en slagkraftig budget, men vi kommer att behöva hjälp. Vi behöver hjälp med sponsorerna, vi behöver hjälp av folk som kommer in och bryr sig om klubben igen. Oavsett om det är pensionister som ställer upp gratis och hjälper till och gör ting. För att vi är få, du vet det, vi är få som jobbar i klubben och alla jobbar stenhårt för att få till. Och vi behöver fler folk som hjälper till, vi behöver mera pengar för att klara av att ta ett elitlag upp igen. Känns det som att spelarna kan få lite frihet ikväll och fira? Ja, ikväll tror jag ska ha hands off istället för hands on.